I din försäkring finns en fast och en rörlig självrisk. Så här fungerar det. Säg att ditt djur behöver en operation på 10 000 kronor. Du har en försäkring med en fast självrisk på 2 500 kronor och en rörlig självrisk på 15%. Första gången du besöker en veterinär under din försäkringsperiod betalar du din fasta självrisk. Du betalar också din rörliga självrisk på beloppet som är kvar. Det första besöket kostar då totalt 3 625 kronor. Besöker du veterinären igen under din försäkringsperiod så betalar du endast den rörliga självrisken. Att använda din försäkring är smidigt och enkelt. Oftast kan du få hjälp på plats så att du inte behöver betala hela beloppet. Eller så kan du skicka in kvittot själv efter besöket. Oavsett om du får hjälp på plats eller om du skickar in underlagen själv, vägleder vi dig genom varje steg för att se till att din upplevelse är så bekväm som möjligt. Undrar du vad din försäkring täcker? Kontakta oss. Agria, för hela djurlivet.